Här i veckan så hotade ju SD med en regeringskris. Hur ställer du dig till det? De har ju sagt att det kanske var lite överdrivet så att vi, vi trummar på. Vi har en, en reformagenda. Vi har en arbetsplan som handlar om att göra stora insatser på allt från att rusta vårt energisystem till att rusta upp vårt försvar, och hantera vår inre säkerhet, försöka få stopp på skjutningarna på sikt. Vi gör stora insatser på skolan och vi ser till också att öka tillgängligheten på vård. Men vad tycker du om det, att de hotar dem en regeringskris? Nej, men det tycker jag är olyckligt. Vi har hela tiden tuffa och svåra förhandlingar. Det har man alltid i alla regeringssamarbeten, det har man haft de senaste hundra åren och kommer att ha de kommande hundra åren. Och en sista fråga här då. SD bjöd in till en av här förra veckan. Ja. KD var där, M var där, inte Liberalerna. Varför då? Liberalerna var hos Sveriges jordbrukare, hos jordbruksorganisationen hos eh, Sveriges bönder. Eh, det var en prioritering som vi hade gjort sedan länge, men nästa gång det är fest då ska jag gå dit.